hej och välkommen ska ni vara till ett helt nytt avsnitt i ett avsnitt på min kanal. Och idag har vi Frasse med oss idag med. Ja, det har vi. Hej, hej! Oj, var det du där? Nej, jag höll på att köra på Moslandes. Jaha. Den här känner vi igen, va? Ja, jag för mig det i alla fall. Ja, men var ni tvungna att köra ner en stad? Oh! Ja, just det. Greax, han laggar rätt bra. Mm. Han körde om mig 4 gånger. Ja, och Wallride. Ingen bra kombination. Men han var rätt. Skulle göra så, ja. Ah, det är denna Whippet och L22 kört, ja. Ja. Mm. Den som går och fuskar på. Ja, precis. Mm. Att det inte är kul att fuska. Nej. Oj. Nu är jag bakom. Åh, oh, nej, den är där, men. Det var, åh, oh, det var nära att jag åkte ut. Jag är bakom Robban. Okej. Vad var jag det? Jag ser dig! Oh, Robban! Kom igen, Robban! Jag gillar inte nedslowness effekterna. Ta ett halvår in. Oh. Robban är precis framför mig. Vi har Moss bakom vildbanan. Nu står han här och kampar. Okej. Går vi in på andra varvet snart här? Det var lågt flerfärgat signal där. Jag kör nästan huvudet i. Är det två varv? Mm. Okej. Okay. Okej. Okay. Jag fick boost när jag körde nära en vägg. Ja. Oj. Akta lacken, pappskalle. Ja, precis. Hur kör du? Hur parkerar du? Egentligen. Ja. Så var en förbaskad container där, ja. Ja, men inte igen. Det är en broms där. Där man kan köra ut. Mm. Ja, jag missar hålet 2 gånger nu. Mm. Jag kör rakt in i containern istället. Åh. Ligger han sist? Nej, jag vet inte. Det beror på om vi är 8. Ja, jag ligger sist, ja. Mm. Åh, oj. Åh, vad är det? Vad är det för dumheter? Ja, och du. Första varvet gick hur bra som helst. Ja. Tills vi kom till andra varvet, då gick det inte alls. Ja, jag hade glömt av hur man kom upp på väggen. Mm. Ja, jag körde in i containern typ 3 gånger eller något. Ja, jag kommer bli DNF utan bekymmer. Ja. Du och Robban. DNF. Ja, och så får ni inte glömma bort att tumma upp klippet. Mm. Det är någon som hälsar här. Om ni gillar Kebban alltså. Ja, hej hej. Okej. Okay. Nej. Ja. Jag hann inte tumma upp klippet.
Eller vad man heter det. Tumme upp ditt eget klipp. Mm. Jag har nästan 50 subs snart. Oh. Jag har 25, jag har 63. Ja, men gillna då att göra. Ja, just det. Nu tog jag något random way sen bara. Okej, den har nog vingar. Ja. Ja, det är tid på också. Det är Mr. Frasseys host. Det är 0,56 sekunder. Jag hoppas. Jag ska vänta här. Oh, kör du också med dosa, Frasse? Det står. Ja. Ja, jag kör med Nintendo 8-bit dosa. Jaha. Jag kör med Nintendo 64, ja. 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 Mario Kart, det kan man ju köra. Mm. Dosa. Fan, jag måste nog passa upp till fassan och hämta Nintendo 64 någon dag. Mm. Jag har ju typ Mario 64 ju. Mm. Mm. Det är hur skoj som helst. Utom jag har klarat av det alldeles för många gånger. Ja, kan du alla 120 stjärnor? Ja, om du menar i spelet så ja, de har jag hämtat. Vi tar en liten paus tills vi är inne så är vi strax tillbaka igen. Ja, då var vi tillbaka här efter lite bekymmer. Det kan jag lugnt säga, ja. Ja. Och jag har till och med min egna Rocket Voltic. Mm. Alla boostar i början. Robban för fan. Såg du den? Ja, han är en vit. Vit bil? Ja. Ja, han höll på att ta mig. Jag är bakom dig. Hasse? Mm. Fanken är det. Åh, jävlar. Ja, det sa jag med. Jag har aldrig haft GTA-race med det här. Med specialbilarna. Nej. Nej. Nej! Hej då! Det där såg kul ut. Förbaskade joystick. Hej då! Åh, mina nä. Ja, oj. Nu, jag fick spana nu. I luften. Det här var ett roligt race. Mm. Och GTA race på där och tjena. Mm. Läke Leuk. Nej. Oj, oj. Hur kunde han ta med det? Nej, det vet jag inte. Nej. Men i alla fall. En liten splash skrev till mig här. Mm-hmm. Jävlar. Oh, jag blir nervös så fort det smäller. Mm. Jag blir färgblind. Dessa röra. Okej, jag fick nolla. Mm. Jag visste inte ens det själv. Ja, men varför får jag spana här? Inga proxy, nej. Nej, precis. Ska det vara så svårt att... Klocka bara upp sånt som ligger ute. Ja. Inget annat är tillåtet. Fri som en fågel. Vad är det här, Dr. Dragon Balls eller? Jag vet. Inte en aning. Den är bara gjord för 16 pass. Vad dumt att... Mm. Inte som jag när jag gör mina. Jag gör mina för 30 pass. Mm. Hej hej på dig, den röda saken. Ja.
Det är lite onödigt att ha GTR-race när man är ändå raketerna och grejer när man boostar. Ja, precis. Det är lite sådär, tycker jag. Vad är det för dumheter? GTR-race på denna, nej. Det är inget att rekommendera. Nej. Oj, där var en betongsugga. Betongsugga? Ja, en betongvägg. Som man kan... Hej, Krasse! Hej! Var det du där? Ja. Tror du det menar? Oj. Jag glider på nosen. Jaha. Vilket är därför varför det? Du gled upp och ner när jag såg det. Jaha. I och för sig, det var då det. Mm. En rätt smooth bana faktiskt. Smooth jump. Hej, grön. Vad ska den där grön göra nu? Nej, jag missar checkis. Amen. Så. Okej, då ska jag in här. Enda jag tycker inte var okej med denna så var det faktiskt att det var GTA-race. Mm. Annars var det helt okej faktiskt. Kebab 100 i snowspeck. Mm. Jag blev en DNF en gångs skull idag. Mm. Vad säger telefon? Ja, den säger Twitter. Hampus som har gjort detta. Kanske är lite mindre bra för oss andra. Jag ska gå på dust bara, kommer snart. Mm, gör det. Men vi tar en liten paus här, vi är strax tillbaka igen. Ja, då är vi tillbaka här igen. Mm, efter många år, men... Ja, efter en jättelång loading screen. Ja. Ja, men... Slutat. Knuffa. Jaha. Men fan. Men Robban, för helvete. Var du tvungen? vad gör han? Knuffa ut mig från banan. Det jävla aset. Han börjar bli riktigt så där duktig nu, Robban. Oj. Och Moss gör ju allting för att... Du åker med mig. Undrar varför. Oj. Ligger följer, va? Ja. Ah, inte att jag vet vad jag ska. Jag bara kör och så kör jag rakt in något jävla skit som var i vägen. Mm. Var ligger du på plära? 8. Oj då. Mm. Bara för att Robban var tvungen att trycka mig från helvete. Ja. Jag ligger tydligen på. Mm. Efter den lilla mossen. Använd båda språk i chatten, tack. Ja, det är inte roligt. Nej. Jag ändå ligger... Eller? Jag ligger... Jag tänkte säga när jag ändå ligger sist, men det gjorde jag inte. Där har Robban parkerat. Nu ligger jag sexa plötsligt. Åh. Ja.
Jag har fullt sjå med att komma etta. Mm. Jag var tutan där, ja. Du ligger etta, din jäkel. Ja, precis. Länge ska du stå att du ligger etta liksom? Där försvann det. Och nu är vi i det här stället här. Mm. Griax ligger etta. Nej, det är jag egentligen. Mm, är det bara rör eller? Nej, inte det. Det är den här mitt emellan väggen. Mm-hmm. Eller den här väggarna som är nöjda här. Åh jäklar, det var ett sånt elverk, eller elstolpe heter det. Den gick inte att köra väck. Det är de stolparna man inte kan köra väck jag råkar köra in i. Mm. Du ligger etta. Ja. Det blev tyst i chatten sen jag skrev. Ja, precis. Ja, du har väl ketchupen på också. Ja, det vet faktiskt inte. Kan ändå att han tar av den. Ja. I sådana fall. Om det är det. Oj, om den är av så får jag ett helsike att komma i kapp. Mm. Ja, jag har hittat en bilig GTA och jag är sugen på att köpa. Ja. Italia. Men den är bra, den har jag. Mm, jag för mig det är den. Det är den Augustföraren sitter uppe vid lamporna. Ja. Det är väl Italia. Italia? Mm. Om jag inte minns helt fel. Men jag har inte hittat var man köper den. Jag tror det är hos Benny, va? Mm. Då behöver jag lite mer pengar för att kunna köpa den då. Ligger du etta, Passe? Mm. Och du bara, hur kan det komma sig? Hur kan jag ligga sjua? Jag når nu sexa. Okej. Vän. Mm, jag ser det. Var Flash med eller? Han lyftade innan. Ja. Kan han läsa eller? Nej, nu är det faktiskt så att det är slut för idag. Och klicka gärna in på Frasses YouTube-kanal och kika in den som visas här på skärmen. Både min och sen är det en liten rekommenderad video i mitten. Och så, ja, då ses vi imorgon i ett helt nytt avsnitt på min kanal. Och glöm inte att tumma upp, klippa, kommentera, prenumerera, så ses vi imorgon i ett helt nytt avsnitt på min kanal, så ni får ha det bra så länge. Hej då. Hej då!